För jag har lärt mig ett nytt jävla glitch. Den är ännu bättre än förut. Ja, det där kallas för stor glitch. Det här är fett och glitchet. Ja, och nu ska vi se ett annat glitch. Ja, som ni ser. Nu ska jag ramnera hålet. Så ni såg så börjar jag falla ner. Och som Mario, som ni ser kan ni se mig. Ja. Och nu ska vi se ett glitch till er. Kolla här då. För att göra glitchet så måste ni ha skills och vara coola och vara roliga. Allt på en gång. Och nu kommer jag hit också. Och det var jättekul. Och nu ska vi se veckans glitch. Det var veckans glitch. Nej, det här är veckans glitch. Vad hände? Vad är det här för jävla glitch? Vad hände? Gud vad läskigt. Ja, jag gjorde just det. Hej du, vad gör du? Oj! Jag gick förbi den. Paus. Okej, nu. Pausa. Pausa.